Ska det här då? Nog för ögonen. Den har lite moriserad. Vanlig krämrisk. Jag besiktade sen. I besiktning? Ja, de åker inte så fin hiss i så gott skick. För fan, var du inte gammal? Det här är en del från 60-talet. Känner du ett härligt fint motor? Ny korg. Tror att det har fler val. Skurkarna till? Ja. Jag tror bara enkel minne. Nej, den har inget. Den har bara enkel minne som du sa. Jag ska få en innerdörr och allt. Men icke. Så har vi det mot dagen. Skickar vi ner. Den inte funkar.